Sådär, då ska jag lösa ekvationerna här. Här har jag två stycken faktorer. Eller egentligen jag har två faktorer här och en till faktor här. Så det är tre faktorer. Och den här produkten blir noll. Och det är ju så att en produkt blir noll om en eller flera av faktorerna är noll. Så det jag behöver undersöka det är när 2 x är lika med noll och när sinus x minus 05 är lika med 0. Om jag tittar på den här första 2 sin x är lika med 0 Så om jag delar med 2 på båda sidor så får jag att sinus x ska vara lika med 0 Så jag söker då x är lika med ark sin för 0 Och det här är ju lika med 0 grader för om jag har 0 grader och tar sinusvärdet för det så blir det 0. Så x är lika med 0. Så mina lösningar blir då 0 noll grader, noll grader plus en gånger 360 grader. Eller så är det ju 180 grader minus 0 grader, alltså 180 grader plus en gånger 360 grader. De här två tillsammans kan jag skriva som x är lika med 0 grader plus en gånger 180 grader. Så istället för att ange båda de här i svar så anger jag bara den här. Och sen då så ska jag undersöka sin x då. Sin x minus 0,5 ska vara lika med 0. Det betyder att sinus x ska vara lika med 0,5. Och så sen tar vi arcsinus på det här så får jag att x är lika med arcsin 0,5. Och arcsin 0,5 det har jag ju om vinkeln x är 30 grader. Så jag har mina lösningar är då 30 grader plus 1 gånger 360 grader. Eller 180 grader minus 30 grader som är lika med 150 grader plus en gånger 360 grader. Så svar. Alla lösningar är då den första här. x är lika med 0 grader plus 1 gånger 180 grader. x är lika med 30 grader plus en gånger 360 grader. Eller x är lika med 150 grader plus 1 gånger 360 grader. De tre ger alla lösningar till den här ekvationen.